Det här är P3 Live. Som önskar sina lyssnare ett gott nytt år med en raritet ur arkiven. ABBA inspelade av BBC på Wembley Arena i början av november 1979. För 25 år sedan i stort sett. ABBA, den svenska popmusikens giganter som trots att de la av för 20 år sedan fortfarande säljer minst ett par miljoner skivor årligen. Men nu är det Wembley Arena vi ska till. Mina damer och herrar, Agneta, Annefrid, Björn och Benny, ABBA och gammal Fäboshall. Inte ett öga tappat.